What is that mysterious ticking noise? Not over here, not over there. Kind of catchy. Snipe, snipe, Severus Snipe, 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 Severus Snipe. Dumbledore! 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 Hermione! Severus Snipe. Dumbledore! Hermione! Severus Snipe. Dumbledore! Harry Potter! Harry Potter! Severus! Harry Potter! Snipe! Harry Potter! Harry Potter! Severus! Harry Potter! That's me! Snipe! Harry! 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 Dumbledore! Hermione! Dumbledore! Harry Potter! I'm Harry Potter! I'm Harry Potter! Harry Potter! Singing our song! All day long at Hogwarts! I found the source of the ticking! It's a pipe bomb! Yay! Voldemort, Voldemort, ooh, Voldy, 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 Voldemort! Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker.